Jag jobbar som lastbilschaufför. Det bästa med mitt jobb, det är frihet. Man har en frihetskänsla. Mitt liv idag är borta väldigt mycket. Bor 2 nätter i veckan i lastbilen. Sara älskar sitt jobb som lastbilschaufför, men ska snart byta till en tjänst som gör att hon kommer arbeta mer på hemmaplan och därmed få mer tid över för sin son. Men det innebär också en lägre inkomst till den redan ansträngda ekonomin. Jag har alltid haft svårt för den ekonomiska biten, och det blev ännu svårare när vi separerade för 2 år sedan. Stod jag själv och skulle ha koll på alla utgifter och tappade greppet. Hej! Vännerna Angelica och Gustav har funnits i Saras liv i drygt 5 år, och det är tack vare dem som Sara nu tar hjälp av Lyxfällan. Jag behöver hålla i pengar och sådana saker. Mm. Min uppväxt har varit tuff. Jag har levt med en enorm övervikt. Väldigt mycket mobbing. Väldigt ensam. Kände mig aldrig behövd av någon annan människa. Alltså viktig. Det satte sina spår till att försöka köpa sig lycklig. Sara har tagit massor av krediter som hon sedan har försökt lösa med olika hopbakslån. Alltså den största oro jag har för min son i framtiden, det är ju att han ska göra samma misstag som jag har gjort. Han betyder allt. Hej, hej. Tjena. Hej. Tjena, det är Sara. Ja. Då kommer jag upp. Hallå där. Hallå. Men hej, Magnus. Sara. Hallå då. Gustav. Hej. God dagens. Angelica. Bra då. Och Gustav, är du som har... Ja. Fick in en ansökan? Ja, precis. Jag kände väl att jag inte klarade av att hjälpa till mer. Så de är insatta i din situation, eller? Ja, det är de. Vet du själv hur det ser ut? Jag tror att jag har bra koll. Sen är det nog en del saker som jag känner att jag inte med handen på hjärtat har stenkoll på. Min uppfattning om Saras ekonomiska situation är att hon hela tiden vetat om att hon kanske behöver stöd, hjälp, men hon har kanske tyckt att det har varit liksom för jobbigt för att ta det. Jag känner att jag behöver köpa någonting för att det kanske blir lite kul när jag har köpt ny handtvål. Ja. Som du redan har 3 av. Så lite så här små kickar för att förgylla lite. Ja, eller kanske glömma det att... Är det så? Ja, nej, men jag har försökt köpa med lycka. Ja, det är alltid bra att få en liten annan infallsvinkel på problemen här. Och i Saras fall så är hon själv också. Därför är det jättebra att både Angelica och Gustav får komma till tals och ja, men ge sin syn på problemen. Har du räkningar som ligger efter mig just nu, eller mycket har du på kontot? Jag har inte någon räkning som ligger efter. Men varför har du tagit lån om du har haft en bra inkomst hela tiden? Alltså, jag har ju försökt köpa med lycka. Efter separationen så var det ju att bygga upp ett hem. Så det är möbler, det är alla de här möbler och grejerna här vi ser egentligen som är de skulderna som du sitter med idag? Inte allt, för det är ju, alltså det var väl, ja, jo. Jag blir inte riktigt klar på vad som egentligen är problematiken här, för att på Sara själv verkar det som att det är lite av en axelryckning hela den här situationen, och att det är nästan lite onödigt att jag är på plats. Men varför byggde du upp ett hem då fortfarande med bra inkomst? Varför byggde du upp ett hem med lånade medel? Varför har det med relationen att göra, eller är det något? Ja. Så det menar du är rester från relationen som har liksom pajat din situation? Jag kan, alltså... Nej. Så tuff, vet jag. Alltså... Du började med 2 tomma händer egentligen då? Och så skulle du börja bygga upp ett hem från scratch? Ja. Så i samband med att du startar upp ditt liv här, så kunna jobba lite mer vettigt och ha din son då varannan vecka, få ett lite mer ordnat strukturerat liv. För varje gång jag har åkt och jobbat som det är idag, så har det ju känts som att jag har svikit mitt barn. Alltså för att jag är borta så långa perioder. Han har ju liksom börjat prata om hur, och fråga hur många dagar han ska vara hos mig. Okej, men så det här bygger dåligt samvete hos dig i mammahjärtat, förstås. Precis. Men du känner ändå att du inte bidrar som mamma så som du vill göra.
Ja, alltså... Som jag ser, där har du ju ett nytt jobb på gång nu. Och det har du liksom tagit tag i och är på väg att förändra. Precis. Och så är det egentligen då det är ekonomin här nu som är sista pusselbiten för att du ska kunna ha förutsättningar att må riktigt bra igen. Det låter ju som en bra utgångspunkt tycker jag i alla fall. Så jag tänker att vi kör igång och vi startar i vanlig ordning med budgethållar förstås. Absolut. Och vad de springer iväg på. Jag känner väl själv att jag har bra koll på vad jag lägger på diverse poster. Men samtidigt så är jag så sjukt taggad över att se vad jag kan göra för att få min ekonomi att se bättre ut. Ja, nu är det dags. Ja. Jag hörde också rykten om att du har gjort någon egen liten budgettavla. Ja. Men får se er. Ja, titta, frågetecken. Ja. Mat är både summa och frågetecken här. Ja, precis. Spännande. Vi ska se om vi kan rätta ut med frågetecknen. Då får vi jämföra med den. Ja. Vi börjar väl med inkomsten. Det är den som sitter uppradad borta hos dig där. Snittinkomsten över det här senaste året har varit 32 800 in efter skatt. Inkomsten är det ju inget som helst problem med, kan man ju lugnt säga. Nej. Nej. Och det är därför det inte känns okej. Nej. Boendet är ju ingen överraskning. Du har ju hyran på 6 000 och sen har du ju förstås el och hemförsäkring på det. Så 6 600 avrundat här på talarna. Inget att orda om. Mat är ju en viktig beståndsdel också. Och så du hade någon summa där och ett litet frågetecken. 2 000 skulle jag vilja säga typ fast basis. Men jag skulle nog tippa på att det är 3 000 i månaden. Det är lite mer. Det är 3 och 7 som du köper i butik och så är ungefär 700 som är ute mat eller hämtmat för något tillfälle. Då. Så det är 4 400 du får sätta upp där. Mm. Så det är klart att det finns lite att svarva bort om man vill, men det är inte heller något som man rannar baklänges. Utan det där är ju ja, egentligen bara gå vidare tycker jag. Transport då, du har ju 4 mil till jobbet i runda slängar. Så det är klart att det blir en del drivmedel förstås och bilrelaterade kostnader. Ja, men precis. Så du får sätta upp 3 700 på transport då. Bilån har du ju, men det landar ju borta på lån här också. Yes, kläder 1 500 i månaden. Så där har vi ett sånt exempel på att det sipprar iväg lite mer än vad kanske känner att det gör. Ja, blandad kompott där egentligen. Mm. När det kommer lite sporadiskt så är det svårt också att ha kontroll på de kostnaderna alltid. Ja, man köper inte kläder jätteofta. Nej. Och sparande är inte heller något du gör jätteofta? Nej, där är det ju noll. Det är ingen som förvånar dig i alla fall? Nej, det är det inte. Den ekar alldeles för tomt. Övrigt däremot ekar ju tomt ännu så länge. Men här smyger det på sig väldigt mycket av din livsstil. Och det är väl det här som pratar om att det finns någon slags känsla av att det är nog lite mer som sipprar ut än vad du kanske vill erkänna för... Den är nog... Skyhög. Ja, berätta. Vad är skyhögt för dig? Vad har du någon siffra? Ja, men 3 000. Men med, 3 000, tanke, ja, men med tanke på att jag vet så skulle jag nog tippa på en 11. Det är faktiskt tyvärr betydligt mer än så. Det är 14 900. Åh! Oh! Mm. Oj! Det är ju väldigt mycket shopping. Detta blir rätt många tusenlappar som springer iväg bara där. Det är ciggen kommer in här. Och det kostar ju en hel del det också. Det finns ju förstås vissa måstekostnader med A-kassa och lite till för din son och så vidare. Så att det är inte så att allt här är galet. Men det är ju otroliga mängder pengar som ändå sipprar mellan fingrarna. Mm. Extra försäkringar, tilläggsförsäkringar, trygghetsförsäkringar, låneförsäkringar. Många bäckar små. Det finns väldigt mycket att göra här kan jag säga. Och sen har vi den sista kategorin lån här kvar då. Du finns inte hos kronofogden och du har inga inkassoskulder. Utan det du har det är ju krediter och det är blankolån. Ja, det har ju varit i hopbakslån för att ha en summa för att ha liksom koll på att... Det där förutsätter ju också att man då inte när man gör det fortsätter att handla på kredit. Och det är det som är dilemmat här, att det poppar upp nya krediter hela tiden. Ja, att det... 12 700. 12 och 7 får du sätta upp. Det lilla som är kvar av inkomsten. Och då är det resten i rödkrysset. Ja, så ser det ut. Här på tavlan sitter den 43 800 som går ut. Så det innebär att du går back med
säger det sig självt att det här faktiskt inte går ihop. Det går 11 000 back. Men vi vet ju också, eftersom du är mitt inne i ett jobbyte här, att om bara några veckor så är det en helt annan lön. Ja. Vi har lite att snacka om. Ja, men verkligen. Får ta en god kaffe på det kanske. Ja. Summan som Magnus levererade på övrigt posten, den är ju groteskt stor. Så vi ser om vi kan ha hjälpa till att handla lite av det. Ja, absolut. Du bestämmer vad du vill kränga då. Allt är till salu, bara du... Bara det blir en kurs. Bara... Ja, vi får väl se. Vi börjar köket då. Vad är vi? Nu har vi lite... Pall. Kaffemaskin. Mängder så olika modeller. 12 000 kostar den då. Oh shit, okej. Okay. Ja, det blir gott kaffe i alla fall. Jag har provat. Har du gjort det? Ja. Den här, spegel. Funkar alltid. Känslan att gå runt i sitt hem och sälja grejer, alltså, den är såklart jobbig. Man hinner ju se liksom hur allting försvinner. Alltså, jag hann ju se liksom den här bilden på att det skulle vara tomt. Men samtidigt så har jag ju själv liksom satt med det jag är. Och det har varit inte jättemycket tyvärr. Jag kan väl tänka mig att betala 9 500. Aldrig. Nej. Alltså, kaffemaskin hade jag minst tänkt mig 8 för. Men de andra grejerna med sågen? Ja, men jag får 8 för kaffemaskin. Ja, men jag märkte ganska snabbt här när det började diskuteras pris och så vidare att Sara klev fram här och att hon älskar att förhandla, och det gör ju Niklas också. Så... Men det är ju kaffemaskin. Alltså, jag släpper den inte, alltså... Det kändes som det var för mig bara att moonwalka ut och låta det här spela sitt eget spel. För 2000 resten. 8 med sågen då. Och så hoppar vi resten. Kaffemaskin och sågen. Mm. 8 papp. Mm. Ja, det är en deal. Kör vi så. Det är en deal. Får jag ta en kaffe innan den går ut genom dörren? Jo, men vill ha en. Ja, vill också ha en? Det låter som vi har en färdig affär här. Ta en sista kaffe. Jag tycker ändå det är bra att hon tvekar inte en sekund på att släppa kaffemaskinen till ett pris här till slut. För det är ju den prylen hemma som hon sätter mest värde i. Men skohyllan, vad skulle du kunna tänka dig att ge för den? 2 kan jag ge då. 300. 250. Nej, 300. Nej, det går inte. Magnus, det var du och jag som fick dricka kaffe. Shit. Vad sa du? Jävla hård i förhandlingarna. 350 och så prutar du 50. Det känns det bättre. Ja, men då kör vi det. Ingår lampan i hallen då? Nej. Nu har ju du redan prutat 50 kronor på skohyllan. Hennes skulle jag anställa. Ja, precis. Kör igen. Tack. Att få in 8 300 in på kontot känns helt underbart.